Hur känns det inför matchen på söndag? Väldigt förväntansfullt, i alla fall för mig. Jag har längtat till matchen och det ska bli jättekul att få spela den. Är det din viktigaste match i karriären? Just nu är det ju det, med tanke på att vi har chans till ett SM-guld, så absolut. Har du pratat med någon i Linköping inför matchen? Nej, man har ju några kompisar där från de yngre landslagen som man håller kontakt med lite då och då. Men ingenting om matchen. Det har vi har fokuserat på Champions League här nu, så det kanske ligger ett sms i mobilen nu. Hur gör du för att hålla nerverna instyr? Alltså jag har nog inga nerver inför den här matchen. Alltså det är ju sådana här matcher man tränar för. Och att liksom ha chans i ett SM-guld, det är bara så mycket förväntansfullhet där. Sen kanske nerverna kryper fram på lördag kväll eller söndag morgon. Liksom. Men det får vi ta då. Ni har haft lite svårt mot Linköping tidigare. Vad har ni gjort för att tackla det, så att säga? Men Linköping är ett bra lag. Och de har verkligen visat varför de ska vara i toppen av Allsvenskan. Så det är väl därför vi har haft svårt för dem, för att de är ett bra lag. Men det är bara att köra vårt spel, och jag tycker verkligen att vi har fått igång vårt målskytte här i slutet av dessa matcher, och det ska bli kul att se hur det ser ut på söndag. Men är det inte lite tråkigt att Rosengård kanske tar hem guldet igen? Jag har vunnit så många år. Tråkigt, ni har fått 4 matcher nu som är het guldstrid. Det är inte tråkigt någonstans, tycker jag. Vad tänker du, vem kommer bli nyckelspelare i den här matchen nu då? I vårt lag menar du? Men jag tror inte det kommer finnas någon nyckelspelare på det sättet. Visst hade det varit kul ifall Marta sätter dit någon, men jag tror att kollektivet blir viktigt i den här matchen, att kämpa som ett lag. Linköping har några riktigt vassa spelare, och jag tror att nyckelspelarna blir viktigare i deras lag än vad det blir för vårt lag. Vem tänker du på i deras lag då? Pernille Harder främst, som jag tycker är absolut en av damallsvenskans bästa spelare. Så det blir absolut en spelare att se upp med. Hur ska ni få stopp på henne? Nej, med ett tufft aggressivt försvarsspel och inte låta bollarna komma till henne, så blir det bra.